Det är fredag och det betyder Studio Oddset Hockey Weekend. Repris på förra säsongens SM-final, då blev Marcus Sylvegård hjälte med 4 mål. Tuff lördagsmatch i Luleå när hemmalaget tar emot Frölunda. Och Fredrik Händemark berättar om Malmös säsongsinledning. Full omgång i SHL-hockeyn under torsdagen och självklart riktades många blickar till Skellefteå där hemmalaget tog emot Växjö, alltså lagen som möttes i SM-finalen i våras. Och in i huvudrollen klev Marcus Sylvegård som gjorde hela 4 mål och blev stor hjälte. Det första målet kom redan efter 19 sekunder på en styrning. Hans 9:e mål för säsongen. Och Sylvegård fortsatte med att göra 2-0 efter 15 minuter av den första perioden. Skellefteå kom tillbaka och kvitterade till 2-2 med 2 snabba mål innan perioden var över. Men Växjö har ju Marcus Sylvegård som är 3:e målet för kvällen. Återgav gästen ledningen i inledningen av andra perioden när man utnyttjade ett 2-mot-1 läge. Och trots att Växjö sen återigen utökade till en 2-målsledning kom hemmalaget tillbaka och tog matchen till förlängning och senare straffläggning. Och vem tror ni avgjorde? Självklart Marcus Sylvegård som fangade in Växjös sista straff till 5-4. Mästarna vann mot Skellefteå igen och SHLs skytteligaledare heter Marcus Sylvegård nu uppe på 12 mål. Vi tittar på samtliga resultat från gårdagens matcher i SHL-hockeyn så här gick det i sin helhet. De 7 matcherna som spelades. Skellefteå-Växjö 4-5 efter straffar. Timrå-Luleå 2-5. Modo-Oskarshamn 3-0. Örebro-Leksand 1-2. Linköping-Färjestad 4-2. Frölunda-Malmö 3-2. Rögle-HV 71 5-4 efter straffar. Färjestad fortfarande ledning med Linköping på andra plats efter segern över just Färjestad igår. Mästaren Växjö 3-a. Och på nedre halvan ser vi hur Rögle har jobbit i botten. 4 poäng ner till HV71 under strecket och Oskarshamn tabelljumbo ytterligare 5 poäng bakom HV71. Ny omgång under lördagen med 7 matcher. Luleå-Frölunda, Oskarshamn-Rögle, Växjö-Linköping, Timrå-Skellefteå, Färjestad-Örebro, HV71-Leksand och Malmö emot Modo. En både prestigefylld och het match avgörs i Luleå under lördagen när Frölunda kommer på besök. Nyckelspelare och en spelare som har enormt med istid är Luleås lagkapten Erik Gustafsson som nyligen också förlängde kontraktet med Luleå. Det är han som ska föra klubben till sitt efterlängtade första SM-guld sedan 1996. Njurunda fostrade Erik Gustafsson förlänger med sitt Luleå. Erik Gustafsson som verkligen har steppat upp i år och spelar som den gamla Erik Gustafsson. Den här signingen kommer betyda mycket för laget och för staden att de får behålla sin kapten ytterligare några år när de går mot det efterlängtade guldet. En annan stark karaktär som leder sitt lag som kapten är Malmö och Fredrik Händemark. Malmö har överraskat positivt den här säsongen och bytt ut bottenstrid och istället vill etablera sig som ett lag högre upp i tabellen. Händemark förklarar anledningen till succén. Men det känns bra. Vi har spelat rätt bra. Vi är lite annorlunda lag mot tidigare år. Vi är skickligare med pucken tycker jag. Framförallt i passningsspelet. Spelar lite snabbare. Så, jag har en god känsla. Det är mycket kvar men vi har fått en bra start här. Att Linköping, precis som Malmö, bytt ut bottenstrid mot slutspelskampen är en annan positiv prestation hittills i SHL-hockeyn. Nu väntar en riktigt tuff bortamatch för Linköping när laget reser till Växjö för möte med regerande mästaren på bortaplan. En som imponeras av Linköping är expert Robin Figren som hyllar laget och framförallt deras nyckelspelare. Största anledningen till att det går så bra för LHC den här säsongen är delvis på grund av att toppspelarna som man har, de gör precis det man ska. Ty Reddy gör sina poäng, Fantenberg leder sitt lag och Högberg står på huvudet. Detta kombinerat med en publik som faktiskt har fått tillbaka lite positivitet gör att hemmaspelet stämmer och LHC går mot en ljusare framtid helt klart. Hockeyallsvenskan och Björklöven som fortsätter kämpa för att ta sig tillbaka till SHL som väntar till laget. Toppen av Hockeyallsvenskan under lördagen väntar borta möte med Karlskoga. Ett hemmalag som har jobbit i botten av tabellen. Det är kvällsmatch i Nobelhallen i Karlskoga, tekning 20:30. I svenska spelet damhockeyligan så har Luleå varit helt överlägset så här långt. Bästa utmanaren de senaste åren, Brynäs, spelar derby i helgen mot Leksand. Ett klassiskt Gävle-Dala-derby med tekning 12:00 söndag. Något att se fram emot. Det var allt från Studio Oddset Hockey Week den här veckan. Ni kan vara säkra på att vi är tillbaka nästa fredag. Ha en fortsatt trevlig hockeyhelg. Hej på er!